välkomna till Jakt. Vad kul att du kollar på ditt favoritprogram på YouTube. Det är jag som är Jompen. Och idag är lite speciell grej. Vi får sjukt många mejl och kommentarer och Insta, DMs och allt möjligt från folk som har tagit eller är precis på väg att ta jägarexamen. Som inte har en aning om hur de ska bete sig för att komma ut på jakt. Hur ska man göra? Hur ska jag liksom få komma till och få jaga? Hur ska jag lära känna folk som har jakt? Hur ska jag komma i kontakt med jagande människor? Och så vidare och så vidare. Jakt är jakt to the rescue. Nu är vi med Sveaskog. De har en grej tillsammans med lite eldsjälar och annat folk. En grej som de kallar för det första jaktlaget. Alltså för folk som har tagit jägarexamen nyligen eller kanske haft jägarexamen massa år men inte lyckats komma ut och jaga. De träffas väldigt många tillfällen per år. Det handlar allt om ifrån passröjning till uttagning av vilt och så vidare och så vidare. Men tanken är ju då att de här människorna ska liksom bli fullfjädrade och väldigt attraktiva som jägare betraktat för att sen kunna slussas ut i riktiga jaktlag. Nu kör vi! Så sjukt häftigt det här med det sista jaktlaget. Det första jaktlaget där. Det sista hade varit tråkigt. Så hämtar folk på långborden. Tar dem, skjuter ett skott och sen bara puttar man ut dem för ett stupa. Hejdå. Nej, det första jaktlaget heter det. Och ett sjukt häftigt initiativ som sagt. Vi får ju då otroligt många frågor från folk som inte vet hur fan de ska bete sig för att få komma ut och jaga. Så det här, om du är en sån som har tagit eller på väg att ta jägarexamen och inte har en aning om vad du ska göra, så får du kolla på den här filmen och så får du kontakta Sveaskog och be om att få med i första jaktlaget. Eller skicka vidare till dina jaktpolare som kanske är i samma situation. Jag heter Stellan Eriksson och min befattning är en glad pensionär. Och just nu då så jobbar vi ju med att ta oss an de som har tagit jägarexamen och är klara. Att försöka vidareutveckla dem så att de får en bra start i jägarlivet. Tanken är ju att de ska få en bredd, de ska få lyssna på olika typer av hundar. Kanske känna efter om det är någon speciell jakttyp som de tycker bättre om. Det här att vi är här idag är ju ett exempel för att visa upp den här jaktformen. Ett hundekipage är på väg åt det här hållet med en vildsvin. Då gäller det att vara alert. Där var båda sen. Upptaget på vildsvin drog åt andra hållet helt enkelt. Och hundekipage är nu 1,5 kilometer bort. Stack en bra bit härifrån. Ja. Jag är död inuti. En brungris ligger. Kul! Nej. Jag har jaktledaren skjutit igen för andra gången. En gris till. Han står bra. Eller så är han duktig. Kan vara en kombination kanske. Bakom trädet, fan. Fick syn på en råbock. Men den är på där borta i kantzonen 120-130 meter bort. Och knepigt. Rovdjur är små alltså på det här hållet. Och när man inte har alltså det går ju helt klart att skjuta vilt med aimpoint på det hållet. Men en av nackdelarna är att utan om man inte kan zooma, då är det väldigt svårt att se om det är några grenar eller någonting mellan en och viltet så att säga. Och därför valde jag att avstå. Det finns tyvärr jaktlag som säger på goda grunder kanske ibland att nej, vi vill inte ha några nyexaminerade jägare.
det tar för mycket tid att visa dem allt och massa. Så att det är ju ett skäl att de har det svårt att få en plats. Men förhoppningen är ju att den utbildningen, eller inskolningsåret som vi bedriver, det ska göra dem lite vana att jaga i jaktlag, och då har de en fot inne. Så 2. Kul är att liksom alla de här som de har sitt första jaktår helt enkelt, och att de får hålla på och ta ur och lära sig, och så står deras mentorer och lär. Det tog ju rätt lång tid att passa det där viltet, men de är otroligt noggranna och vill absolut inte göra fel första gången. Så jätteroligt att se, titta på. Alla är så sjukt glada och positiva, och nu i alla fall, andra sorten. Nu skjuter vi bara på vildsvin. Inget annat vilt är lovligt. Så nu får vi hoppas att det blir lite action. Vissa sorter känner man faktiskt bara hur livet rinner mellan fingrarna. Inga upptag, inga skall, ingen vilt. Så är det bara ibland. Jakt är jakt. Nu byter vi. Så, nu blir det en snabb köttbullemacka, och sen på igen en annan sort med förhoppningsvis lite mer vilt. Här har vi 2 av deltagarna i det första jaktlaget, Sabina och Jakob. Sabina, är det kul? Ja, jättekul är det. Du, hur kom du in i det här? Jag fick reda på det via en sida på Facebook som heter JAQT, som är jakt för kvinnor. Så då, sen sökte jag. Ja. Och du kom med? Ja. Det är inte dåligt. Jättekul. Ja. Vad har det betytt för dig som jägare? Alltså, vad har hänt? Alltså det här är ju en helt ny värld blir det ju. Det är ju jättenytt och jättebra möjlighet för att få komma ut och jaga med nya jägare. Och Jakob, hur hittade du in här? Jag såg ju faktiskt en artikel i Svensk Jakt och skrev direkt till han som har hand om laget, så att säga. Stellan? Ja. Farbror Stellan? Farbror Stellan, ja. Och vad tycker har du utvecklats som jägare? Har det gått fort, eller liksom, känner du att är det sån här? Ja, i form av skogserfarenhet blir det ju så. Sen har jag personligen inte avlossat några skott i skogen än så länge. Men det kommer väl i sinom tid. Men det är en bra kickstart på karriären, så att säga, när man är marklös. Snart är det ju jul, och när du tittar på det här är det ju Black Friday vilken dag som helst. Och då måste man ju ha en önskelista, eller hur? Högst på min önskelista står det perfekta passet. Och jag tror fan mig att jag har fått det perfekta passet. Sålt 3 här på jakten med Sveaskog. Inte dåligt. Apropå önskelistor så har vi ett samarbete med våra kära vänner på Price Runner. Och lagom till Black Friday så kan man gå in och kolla på presenter till jägare. Man kan skapa önskelistor eller kolla på kompisars önskelistor eller pappas önskelistor. Dessutom så kan man hitta alla extra priser i reor. Man kan liksom klumpa ihop dem som har ställt, så man slipper leta runt på massa olika butiker. Så när du har alla din önskelista på de grejerna du önskar dig mest, kanske till dig själv eller till någon annan, så bara när den kommer på extrapris eller rea, då får du en notis, så slipper du hålla på och rota runt efter en massa reor och extrapriser. Ni går in där eller där, utan liksom allt på ett ställe. Inte dåligt. Price finns här. Visst är det mysigt att kolla på de här nya jägarna. Deras här miner, de berättar om så här hur kul det är att vara ute i skogen. Alltså, man blir glad. Och vilken fantastisk eldsjäl Stellan är. Det finns 4 olika sorters jägare brukar man snacka om. Och det är ju köttjägarna, den känner ju alla till. Och så kommer troféjägarna. Och sen då? Jo, sen har vi naturjägarna. Det är ju faktiskt någonting som man får alldeles gratis.
Och i en stressad värld så är det mycket läkekonst att lära sig att njuta av naturen. Man har ett ärende. Och sen har vi nummer 4 och det är den sociala jägaren. Alltså vad kan vara bättre än att ha 10 klockrena goda jaktkamrater? Den sociala biten där, den är så oerhört viktig. Och det kan vara det som gör att en jaktdag blir bra. Man kanske inte fäller något vilt och hundarna kanske inte går bra, men vad roligt vi hade jaktkamraterna tillsammans. Så att lär man sig de här 4 delarna, 25% i varje läge här, så kommer man nog alltid åka hem lycklig och kan vissla även efter en jaktdag. Alltså har ni sett det passet? Det här är så... Alltså det går inte att få bättre tycker jag. Här nere, bakom Video-Viktor, är en ganska djup ravin. Men det är glest mellan träden så man ser tydligt om det kommer något. Gott om skottchanser och exemplariskt kulfång. Sen har vi en ganska tät ett björkplantage här precis. Och här föreställer jag mig i alla fall att de trippar sakta igenom. För att de känner sig så trygga och gosiga där inne. För att det är lite som en struts. Istället för att sticka ner ut sanden så om de inte ser något ut så tycker de att de kanske inte syns heller. Men här står jag några meter över och tittar ner på dem. Även i den här sorten skjuter vi bara på vildsvin. Tack! Det var så tyst i förra sorten så det känns som man har glömt hur det känns. Känslan kom tillbaka. Det är där borta. Jag hörde fel. Kommer här med. Nu är det 2 upptag. Ett där. Och det låter som att det är på väg hitåt. Första skottet. Precis här borta. Nej, det var rådjur. Där är han också. Kommer hitåt. Kommer närmare. Pass 23, Jompen, brungris ligger. Alltså det har skällt. En hundförare var sjukt orolig hörde jag på radion för att hans hund var helt blickstilla. Men det verkar som att hunden har tappat sin GPS för den han jagar. Och det skäller i varenda jävla buske runt omkring oss här nu. Så att det är mycket action på hundarna. Och jag såg i ryggen på en liten gris komma hoppande mellan granarna. Och precis kom den perfekt här. Svinbra kulfång, en liten brungris och ett skott och här ligger. Jag vet att många vill gå snabba utbildningar. Men det finns nog inga genvägar för att bli en bra jägare. För då kommer det efter sen istället frågetecknen. Så att kunde man ge lite mer och få folk att... Och har man inte tid att gå en bra utbildning så har man ju inte tid att jaga heller. Så det ska man nog fundera på. Jag är jägare och jag kan ta hand om det jag fäller och jag kan stycka det, jag kan paketera det, jag kan skriva på vad det är för delar och lägga in det i frysen. Då har man rätt att kalla sig jägare. Såten är bruten. Och det var ju liksom precis som man hann fälla ett vilt. Det var ju fantastiskt. Vilken grej. Det är nästan som man tror att man liksom har planerat det här. Och det har vi ju. Såklart. Nej, det har vi inte. Men. Vilken dag. Va? Vad kul. Nu går vi och kika på lilla grisen. Och efter det blir det viltrian. Skulle våga påstå att det här är mitt livs minsta vildsvin. Jag trodde faktiskt att den var större när jag sköt på den. Och det finns några goda köttbitar på även på den här skulle jag säga. Där sitter skottet. Det stod ju ganska högt upp så att jag har gått ut
Där. Ja, inte så mycket att snacka om. Nu ska vi släppa den här bort till vägen och sen så